Uppgift nummer 10. Eller uppgift nummer 8 i matematik 2c. För en andra grads funktion f av x är lika med ax upphöjt till 2 plus b gäller att f av 0 är lika med 10 och att f av 5 är lika med 0. Bestäm konstanterna a och b. Okej. Om jag ska bara sätta isär den här nu då. Så har vi den där. Är vår x. Därför det finns x där inuti parentes. Så har vi 0 där. Och 10 är vår y. Ska ta fram någon annan penna. Det är lite konstigt med penna som jag har just nu. Okej. Det är bättre. Och här har vi en till punkt som är 5. Och sen 0. Vi kan använda båda. Så har vi f av x. Är lika med ax upphöjt till 2 plus b. Så vår f av x är 10 där. Så kan vi använda 10 är lika med a. Och det är 0 upphöjt till 2 plus b. Det vill säga b är lika med 10. En andra är att vi har f av x. Är lika med a, x upphöjt till 2 plus b. Så har vi 0. Är lika med a multiplicerar med x som är 5. Upphöjt till 2. Adderar med 10. Det var b. Så har jag 25a. Adderar med 10. Subtraher med 10, så har vi subtraher med 10 där också. Vi har 0 först. Så har vi negativ 10 är lika med. Den här blir 0, så har vi 25a. Dividerar vi båda led med 25. Dividerar med 25. Så har vi, vi kan förenkla med 5. Med 5 så har vi negativ 2 femtedelar. Eller 0,4 om man vill ha decimal.